Okej, välkomna. Och som vanligt får gästerna börja. Varsågod. Tack. Vi är i ett svårt läge efter 3-0. Vi gör en andra halvlek som är okej. Okay. Kanske Lorentzons skott över kunde blivit någonting till 3-2. Då tror jag att, precis som Örebro, att det här kan öppnas upp på något sätt för oss ännu mera. Det är 8 minuter där vi är... har jobbigt med Ackan, men det är också 2 perioder innan de 8 minuterna där det är dubbelchanser, tror jag, först, och sen tror jag att det är trippelchans i den andra svängen. Så att det är besviken över att vi inte reagerar mer på de chanserna och greppar matchen, utan att det kommer mål. Sen är det ett frisparksmål visserligen, men det är någon omställning innan. Så att Helsingborg var klart bättre idag, över 90 minuter. Vi gav den chans, men det räckte inte. Tack! Okej, varsågod. Om det kollektiva spelet mot Halmstad körde i diket, så kom vi upp på banan idag igen. Och det vi har hållit på med några veckor innan där, som han då hade varit ganska bra. Så var det ett koncentrerat Helsingborg, bra försvarsspel, bra omställningar. Våga hålla i bollen också och få lite längre anfall, så vi blandade upp det lite grann. Givetvis 3-0 i halvtid, så är det ju jättebra. Det kan man ju inte säga annat. I det läget vi befinner oss så vill man ju gärna vinna, och det tror killarna känner det, publiken känner det, och det är väl inte, vi blev väl lite passiva i början av, eller en bit in i andra, och så kommer ju liksom 3-1 målet då, och det är ju en följd att vi har blivit låga, och Andreas har bytt in Kennedy och han gör ett bra mål. Och det är klart att då är det ju lite nerv i matchen, för att de gör det ett försök, och vi hamnar i en situation där vi försvarar oss väldigt mycket och har väl inte så vassa kontringar så, men vi reder ut det och ja, vi vinner med 3-1 och jag är jättenöjd med killarna presterar. Och jättenöjd med David Ackham givetvis, men hela laget jobbar hårt, och det måste vi fortsätta de omgångar som är kvar på Allsvenskan. Och då kan vi ta fler poäng. Ja, varsågod. Ställ frågor. Andreas, hur hade ni resonerat kring försvarsspelet mot David Ackham? Ja, antingen spelar han till vänster eller så spelar han forward. Så att vi har sett båda. Jag tror han var forward mot Mjällby. Så att, så är det ju. Det blir, oavsett så söker han antingen yta ute till i vår höger, i vår backlinje, eller så droppar han ner ibland och det blir omställningsspel. Så att det gäller att vara kloss innan han vänder upp. Och sen när han väl har vänt upp så får man skägga hem så fort man kan. Och då styra och se till att han får passa till slut istället för att avsluta själv. Men ja, det lyckas vi uppenbarligen inte med. Hur förklarar du de här 2-3-0 målen som följde så pass snabbt efter? Bra djupligt spel av Helsingborg. Det är väl den enklaste förklaringen. Så inga brister i att du... Jo, absolut. Men det går, släpper man in mål, det går att hitta 2-3 situationer innan dess. Även 1-0-målet där han får ställa om och det blir en frispark där, så går det att vara... Även om Alex den försvinner iväg så kan vi vara närmare på andra spelare. Så att det finns massor med brister i samband med målen. Ser du på din startelva du tog ut där som du väl underkände själv efter ett tag? Men, hur menar du då? Ja, att du ändrar den. Du menar att man underkänner om man ändrar den? Märker jo, men om du ställer frågan så märker jag väl ord. Hur ser du på startordaren du tog ut? Jag ser den som ett bra försök att vara tajtare än 3-0 i alla fall. Tycker jag. Ingen anledning till självkritik från din sida? Utifrån startelvan? Inte utifrån syfte. Alltså, syftet är ju förstås när man spelar med Cell, så att bli ännu mer... Vi spelar mot Norrköping borta och hade 4-2. De hade, jag tror man Norrköping hade 9 målchanser. Jag tror säkert Roar sett den matchen. Och det, jag var då. Ja, dessutom. Och det var inte tätt defensivt. Det ser ju snyggt ut. Och vi hade samma... Eller, ja, vi släpper till mycket målchanser. Och då är ett alternativ att spela med Celso. Och när vi möter Mjällby borta, när vi möter framförallt Elfsborg borta, så behöver vi grepp för att liksom täta defensiven. Och det vet ju ni som har följt oss under säsongen, att vi har inte hittat något riktigt bra grepp för att göra det. Vi håller nollan emellanåt, men vi har också glapp mot Falkenberg, mot Örebro och som idag för att hitta det. Så att det är en justering utifrån att vara tätare defensivt. Sen spelar ju Helsingborg visserligen lite mer över oss, så att det handlar inte om pressspel. Men där ska till exempel när Paulsson
kommer djupare ner. Han är den som är bäst på att sätta Akka med spel och Dahlgrens spel. Och då säljs det möjlighet att ligga närmare honom. Så att utifrån det så, ja, då är det ett alternativ att ha det så. Så att, ja. Säljs och Henok är bra fotbollsspelare. Och Fåre och Moro har gjort det väldigt bra tidigare. Jag tyckte att Fåre var bra idag igen. Så att, det är inte riktigt så enkelt att man, ja, det är sällan man ångrar när man har bestämt sig och förberett sig på allting. Man är väldigt noga. Men med facit i hand så kan ju allting se väldigt bra ut och genialt eller väldigt dåligt ut. Så att det finns ingen, jag ångrar inget. Roar, många kvickare fotbollsspelare än David Ackham har du tränat? Ja, det skulle vara... Har du haft Eliasson eller? Det skulle vara... Någon med Stidsvik? Nej, det skulle vara Solohammar. Solohammar i Helsingborg Södra. Han var jävligt snabb han också. Men inte som David, men han var jävligt snabb på den nivån, det kan jag säga. Ingen alltså? Nej, jag har tränat snabba spelare innan, men inte som denna killa. Fler? Tystnad, det är detsamma som vi är klara. Det var inte min, va? Då tackar vi. Nej.